Idag så har vi 3 rundor och nu är jag just klar med mitt första och leder damklassen. Jag gick runt på 23 slag på 18 hål. Men vi är här för att spela 3-mannalag dam. Ja, så det är målet att vinna den här. Det är många olika klasser här. Så allt från juniorer till oldtimers egentligen, eller seniorer då. Och här spelas även elitserien, så det avgörs vilka som kommer till Champions League. Om man ska bli bra i barngolf så krävs ett fokus och ett lugn i varje slag. Och det är en helt ny anläggning här, så de är precis nylagda. Vilket är väldigt roligt och då blir det lite samma förutsättningar för alla. SM-veckan är väldigt roligt för dels är det många spotter och det blir ett mer fokus och det är väldigt många på tävlingen. Vilket jag tycker är kul att träffa alla människor igen. Ja! Ungefär!